Som många andra har jag varit bekymrad över elpriserna, extrema elräkningar och rapporter om rekordpriser. Men när jag satte mig ner och räknade på vad jag faktiskt behöver betala, så betalade jag mindre de senaste 12 månaderna än samma period förra året. 6 000 kr mindre. Det finns massa förvirring om elpriset. Det finns tidningar som skriver att en dusch kan kosta 30 kronor och att elpriset i helgen kan bli 8 kronor. Det är bara delvis sant. Har du timpris kan elpriset vara så dyrt och duschen kan kosta 30 kronor om du duschar när det är som dyrast. Men eftersom jag och många andra har ett rörligt pris så betalar vi ett genomsnittligt pris över månaden. Och då spelar det mindre roll om elpriset går i taket enstaka dagar. Å andra sidan, när vi pratar om elpris är det bara en del av det jag måste betala. Utöver elpriset tillkommer en hel del kostnader. Vi kan titta på min räkning för november. Trots att det varit en del toppar i elpriset så kommer jag att betala 1,52 per kilowattimme under den här perioden. Oavsett när jag duschar kostar det lika mycket. För november betalade jag 1477 kronor för elen. Det är dyrare än vanligt, men inte extremt. Men sen tillkommer abonnemang 258 kronor, elöverföring 237 kronor, Energiskatt 349 kronor, årsavgift 35 kronor, spotpåslag 58 kronor, elcertifikatkostnad 14 kronor och så moms på hela räkningen 607 kronor. Totalt 1558 kronor i övriga utgifter. Så även om själva elpriset är högt så är övriga kostnader högre. Och för mig är inte själva elpriset timme för timme så intressant utan vad jag måste betala totalt. Och det senaste året kommer jag alltså att få betala nästan 6000 kronor mindre än samma period förra året. Till en del beror det på att jag minskat min elförbrukning rejält. När de första chockartade räkningarna dök upp i början på året så ställde jag om. Jag har direktverkande el i grunden, men jag har alternativ. Huset är från 1850 och har tre eldstäder som jag kör när det är kallt. Dessutom installerade jag en luftvärmepump för några år sedan. Förra vintern lät jag den ta över uppvärmningen helt och hållet. Jag stängde av nästan alla radiatorer, ställde luftvärmepumpen på 20 grader. Jag höjde alltså temperaturen på den och ställde in fullt blås på fläkten så att det når hela huset. Och nu har jag en dräglig temperatur i nästan hela huset. Badrummet har ju nästan alltid dörren stängd så där står radiatorn på fortfarande. Blir det ändå kyligt, som nu när temperaturen närmar sig 20 minus, så använder jag raggsockar och en tröja. På det sättet har jag minskat elförbrukningen med 35 procent. Från 17 900 kWh förra året till 12 800 kWh samma period i år. Och elpriset har i snitt varit betydligt högre i år. Men sen kan jag dra av det elbidrag vi fick i våras. Där fick jag drygt 5000 och med det inräknat hamnar jag på samma elkostnader som samma period året innan. Och räknar jag med det utlovade stödet som ska komma i februari så får jag ytterligare 6 000 kronor. Det innebär att jag kommer att betala drygt 6 000 kronor mindre för elen de senaste tolv månaderna. Vad framtiden innebär vet jag ingenting om, men än så länge känner jag ingen panik. Sen kanske du tänker att ved kostar också, men den kostar inte så mycket för mig som bor ute i skogen. Här kan du se en video om hur mycket ved du behöver för att ersätta en kilowattimme el. Har du frågor så sänder jag live varje torsdag klockan 20. Tack så mycket för att du tittade!